Todo por ti, du har talen, som vi ser her. Tre, negativ to. Det börjar igen. Negativ to. Noll. Negativ ett. Negativ fyra. Två. Så svarar vi på frågorna. Vilka två tal ger den största produkten? Så om jag tittar på 3 multiplicerar med 1, är det 3. 3 multiplicerar med 2, det är 6. Men om jag tar negativ 2 och negativ 4, blir det 8. Så det är den som är svaret. Negativ 2 multiplicerar med negativ 4, så får du positiv 8. Så det kan man tänka, man kan inte tänka att det negativ ger bara mindre svar eller ja, negativa svar. De kan ge också större och positiva. Negativ 2 och negativ 4 är negativ 8. Kanske gör så att ni vet att det är multiplikation. C är det, menade jag, minsta produkten. Så det betyder att det måste vara väldigt, väldigt hög. Det måste vara 4. Negativ 4 multiplicerar med positiv 3 utan parentes. Negativ 4 multiplicerar med 3. Det måste vara negativ 12. Det är den som jag hittade. Negativ 12, negativ 4. Ja, precis. Negativ 2, negativ 4. Jag tittade på er en facit. Så att jag är säker att jag har gjort rätt.